André Racco från Luleå MS, 0 poäng. Startnummer 59, Rickard Metovaino från Gällivare, 5 poäng. Startnummer 97, Roger Kontio från Luleå MS, 2 poäng. Startnummer 109, Mats Olsson från Boden, 2 poäng. Och startnummer 7, Daniel Bergvall från Ragundadalens RC, 3 poäng. Ja, Tobias Lundberg då alltså med en 7 poängare i den första omgången. Men Bergvall gör en kanonstart. Daniel Bergvall. Forsberg då fortfarande på en andra plats. Där bakom var vi där tror. Alternativet. Racco likaså, men då får han stopp i alternativet och är problem för Bergvall. Bergvall flyter ut något kopiöst. Då är Forsberg uppe i täten istället då. Bergvall nere på den andra. Vi har Mats Olsson på tredje. Vi har på en fjärde plats. Mettevaino på femte platsen. Bergvall har återigen över ledningen. Då har Bergvall inte varit i alternativet. Så det gäller för Bergvall då att komma underfund med hur banan går och kunna leverera det sista varvet här. Alternativkörning då, så är det ledande Bergvall som ska in i alternativet. Det kommer då Tobias Lundberg att ta över ledningen tror jag. Ja, Lundberg är i ledningen igen. Bergvall kan byta på någonting för att komma upp där uppe. Lundberg gör 2-0, får med en rak linje. Kan gå emot sin andra raka 7 poängare här, Tobias Lundberg. Ja, han fixar nog det här. Jajamän, Bergvall har ingen medicin emot. Bergvall får en andra plats med 5 poäng. Sen på tredje platsen då Roger Kontio. På fjärde platsen Mats Olsson. På femte platsen Rickard Metovain. Nummer 57, startnummer 54, Daniel Fager av Instan stående där. Utan vi har istället startnummer 10, Emil Brännare från Länsbys MS, 0 poäng. Kommer inte Fager fram till start, han hade en hitseger i den första omgången. Ja.